Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Det här är en genomgång av uppgift 5 på kursen. Det går att måla direkt på en texturfil. Och det kallas för texture painting och det ska vi prova nu. Så markera den 10:e sfären och ge den ett nytt material som du kallar för texture paint. Och i det nya materialet skapa en image texture node. Och dra den till Base Color. Låt den också använda sfärens UV-mapp. Och i Image Texture-noden, istället för att klicka Open, klicka New. Och så ändrar du namnet till Hand Painted. Och så ändrar du färgen till vit. Och så kan du bocka bort alfa-kanalen. Och sen klickar du OK. Öppna arbetsytan Texture Paint. Och nu kan du måla direkt på objektet i fönstret till höger och du kan måla direkt på texturen i fönstret till vänster. Jag ser till så att jag har en svart färg här till vänster. Jag har någonting att måla med. Och jag ser också till att jag har Material Preview-visning i fönstret så att jag ser hur det ser ut när jag målar. Och sen så klickar jag med vänster musknapp och drar lite grann över den här sfären. Och när jag släpper här, då ser jag hur det blir i själva texturen. Och jag kan välja storlek på pensel genom att trycka F och röra på musen. Så vill jag ha en mindre pensel så rör jag mig med musen så att den här cirkeln blir mindre. Och vill jag ha en större pensel så rör jag mig så cirkeln blir större. Kanske sådär någonting. Och jag kan välja färg genom att högerklicka. Och det finns också fler inställningar här uppe i fönstrets övre list. Och under verktygsinställningarna i egenskapsfönstret finns det också inställningar för penslarna. Och även här då finns inställningar. Jag nöjer mig med att måla ett enkelt ansikte av några streck. Sådär. Sen när jag är nöjd med detta, då måste jag spara bilden. Då klickar jag här uppe i Image-menyn och väljer Save. Och programmet föreslår filnamnet handpainted.png och det tycker jag låter bra. Så jag låter den heta så. Det var det. Vi ses i nästa video.